spam är ju ett ofog som de flesta av oss känner till idag och som tekniken är ganska duktig på att hjälpa oss att hantera. Men det finns någonting som trillar in i mailboxen som är klurigare, eh, phishing. Alltså när man eh, låtsas vara någon som eh, man inte är och på det viset plocka av en uppgifter. Eller som i det senaste fallet här nu, bara skämtar lite grann. En brittisk skojare har nämligen bland annat låtsats vara Vita husets förestabsdirektör Rhys Pribus och skickat mail till numera före detta Vita husets kommunikationsdirektör Anthony Scaramucci. Där han har Eh, drivet med honom. Och, och Scaramucci har alltså trott att det var den riktiga Pribus som skickade mailen i, i andra änden. Och det här kan man ju tycka är, är oerhört korkat. Samma, samma britt, samma skämtare, han kallar sig för en email prankster, har lyckats med den här bedriften med Jared Kushner, med Eric Trump, med massor med andra människor. Och, man kan ju undra, hur dum är man när man går på ett, ett sånt här skämt? Men faktum är att människor gör det här hela tiden. Det heter social engineering och det handlar helt enkelt om att man är väldigt duktig på vad ska man säga, psykologi och, och att, att uttrycka sig bedrägligt, att trycka på människors svaga punkter och, och närma sig dem i situationer när de är sårbara. Man kan tänka sig att Scaramucci till exempel har varit lite uppjagad under den här perioden och då kanske inte gör läxan ordentligt. Det här är ett problem för alla. Vem som helst kan drabbas av social engineering i den fysiska världen. Det kan vara någon som lurar sig in på en plats där de inte ska vara. Berömt ifrån filmer som Oceans Eleven med flera. Men det är allt vanligare att det här sker i digitala kanaler en, en föregångare till det är kanske tjuvringningarna eller busringningarna som vi alla har gjort oss skyldiga till en gång i tiden. Som under en period var en hel industri med Hassan och gänget och kallesändare och, och imitatörer som ringde och lurade folk. Nu gör man det här via mail i hög utsträckning och det är lite konstigt egentligen att det ska vara så lätt att göra det. För att en, tittar man på en, en mailadress och man tittar på headern i ett mail så kommer man ofta ganska långt i att försöka avgöra om det här är fejk eller inte. Men jag säger som många säkerhetsexperter gör på det här området, att jag vill inte ge en exakt checklista liksom. Gör så här, gör så här, gör så här och en, och en handlingsplan. Utan jag vill bara att du ska vara extra försiktig och medveten. Och kom ihåg att saker som ditt, ditt lösenord eller dina inloggningsuppgifter till banken och sånt, det är aldrig någon som på goda grunder frågar efter det i mail. Så so that's a big no no. Var försiktig med länkar, klicka inte på länkar från, från okända och så vidare. Men rent generellt bara, se till att ha huvudet på skraft. Tänk till när du får ett mail eh, att, att kanske dubbelkolla. Eh, verkar det lite konstigt så lyft luren och ring till personen som har skickat det till dig. Eh, ja, det är bara det. Var försiktig där ute, som de brukar säga i den gamla tv-serien. Social engineering, eh, phishing attacker är ett reellt hot även om man inte är Vita husets före detta kommunikationsdirektör. Var försiktig där ute.